Vi har en som tittar på oss. Vem är det? Vem är det som tittar på oss? Här, Suicide! Anders Svensson heter han. Han skrev. Ajajajajajaj! Det är ju inte så roligt att kolla på. Här, här! Här, Jocke! Jocke! Det går inte att komma upp där. Gör det ju! Nej, de har fixat det där. Ah, jävla skit! Ut lite grann. Har vi bild? Och så kastar du upp då. Okej, upp på mig, upp på mig! Kom här då! Kom nu, grabbar! Upp då! Jaha. Ja, det kommer. Sitt, sitt. Oh, nej. Nej, jag ramlade ner. Min nöjd försvann in i väggen. Sitt ner. Sitt ner, du är i mitten här, bransch. Eller jag menar. Hoppa, hoppa, hoppa. Ors också. Så. Oh! Ja, jag har 8 HP för fan. Hoppa, Ors. I'm throwing a flashbang. Nu kommer en molotov eller något. Ja, då vi. Vart dör då? Jo, vi kör på en minut, så rushar vi korta. Wow! Nej! Rusha korta! Var det detta? En tvåa nu. Jag har det här nu.